Så, nu ska vi laga lite nudlar. Nudlar med bacon och lite krämig sås. Ska vi se vad vi har med oss här denna gång. Här har vi frukosten. Här har vi med oss. Här är såsen. Lite majsena och gräddpulver. Och så har vi bacon. Bara klippt baconet. Lagt i en annan påse. Det går också med sig så här ett par dagar när man är på korta turer. Det är ganska tungt. Och sen har vi nudlar. Då ska vi ligga i kokande vatten. Så får vi starta vattnet. Vi tar nog 1,5 paket tror jag blir rätt lagom. Så. Så om ni undrar varför jag lagar maten inomhus och sådär idag, så är det för att det blåser så ute. Det blir lite bättre. Lite skönare. Jag tar inte med den där kryddgrejen. Det kokar snabbt här. Hur stormkokar det i nudlarna här? Nedan på lägsta där. Kokar vi dem 1 minut i kastrullen här, sen häller vi dem åt sidan så kan de gå på lite eftersvällning medan vi steker baconet. Det räcker nog. Så häller vi dem där. Ställer tillbaka den. Så sätter vi på locket. Sätter vi på locket på dem så kan de stå lite åt sidan där så länge. Så tar vi baconet. Vanligt. Hederligt bacon. Bryner vi det lite. Bryner jag lite en stund där så återkommer jag. Behöver man inte ha det här jättebrynt, men lite grann. Och lägsta lite där. Oj. Det blir bra. Vi ska sätta på i den här. Blandningen där. Oj. Stökade ner här.
på. Och så tar vi lite pastavatten. Så gör vi liksom en sås på detta. Oj, vilken god sås. Jag har en liten skvätt vatten till. Vi drar i alltihopa. Det blir perfekt. Det är en riktigt god krämig pasta det här. Det vi har glömt är ju lite kryddor. Till det här passar det nog med lite svartpeppar. Så pass. Och lite salt. Sådär. Det här blir mumma. Oj, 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 vad gött. Vilken fest. Det är ju nästan som en carbonara, nästan. Inte riktigt, men... Så. Nu ska vi servera det här med till Albin också. Så. Albin, är du vaken? Ja, det är jag. Här kommer det lite mat. Tack. Va? Tack. Varsågod. Så. Och vi smakar det här med. Mm. Oj, oj, oj. Mycket bra. Jag vänder här så man har skeden, eller gaffeln istället för skeden. Mm. Ja. Där har ni ett litet recept igen. Ha det så bra så länge.